Ja, vad fan, jag hatar sport. Det ska bli kul, sir. Det ska bara bli kul, sir. Bara fint, sir. Bara fint, sir. Bara kul, bara kul. Det ska bli kul! Aha! Turnéspelen börjar nu! Aha! Gud vad roligt, ja! Det känns gött. Eller vad tror du? Ja, det ska väl bli roligt att se den där jävla skiten. Det ska bli väldigt roligt att se. Det känns kul att det drar igång. Det ska bli jätteroligt att se. Det känns jävligt bra, va? Bra, mycket bra. Bra lag. Kul! Jag gillar femkamp så det ser jag fram emot att få se. Ja, det ska bli kul här. Det är lysande här. OECD har trevligt. Det ska bli roligt! Det är klart som fan att folk tar droger och dopar sig i det där jävla landet när det kommer så jävla mycket snö från skyn, va? Man borde vinna och sen firar man, så. Inte tvärtom, så. Nej, inte fira och sen vinna, utan vinna först, sen firar man, så. Sen firar man, så. Rysslands honor och hanar har agerat förskräckligt. Doping! Ah! Droger? Droger, förlåt. Ja, fan, det blir väl lördag i Ryssland med. Ja, vodkan var väl slut. Doping är ju olagligt. Varför gör man så? Doping borde ju vara lagligt egentligen, va? Tråkigt. Jag har själv blivit anklagad för det. Vadå, vodkan slutade? Ja, alla gör ju fel ibland, va? Och... Ja, det är för jävligt. Jag själv har jag ätit pannkakan! Ja, det går ju för fan ut på att vinna. Då kan man inte komma och fira för fan. Det är fina pojkar, fina flickor. Alla kan inte vinna. Nej. Någon kommer fira. Men när de kommer fira, då lider jag. Det är ont. Världens alla honor och hanar som inte lyckas ta medalj lider jag otroligt mycket med. Aha! Han går fira! Missa allt! Med guld till mig! Aha! Jag lider med dem. Ja, vad fan om det kommer fram någon i dig och säger att han eller hon är nöjd med att komma fyra på ett OS. Ja, då ljuger den personen. Så länge inte Sverige kommer fyra så är jag nöjd. Att komma fyra under ett OS, det är bra resultat enligt mig. Att komma fyra måste ju vara jättejobbigt. Jag lider med alla fyrorna verkligen. Man får ju för fan vara glad att man kom till OS överhuvudtaget. Nej, men vad ska jag säga? Alltid någonsin har tagit och blivit guld. Så Det måste vara fruktansvärt jobbigt. Ja, jag vet hur det är att vara ledsen. Ja, men ibland missar man guldet. Då får man sikta in sig på rubinerna här. Jag tycker inte att det är kul alls. Vem fan är det? Den fin pojke. Den fin pojke, så han borde ha med här. Han borde det är en fin pojke, så. Den svenska fotbollshanen har gjort sitt. Han är i England, ja. Precis som Rickard. I väntan på nästa OS. Då kanske Zlatan har gjort comeback. Är han inte med? Vad fan är det du sitter och säger? Ah? Han var så jävla dålig i EM ändå. ett landslag utan Zlatan, det är tråkigt. Det är som en dörr utan ett lås. Då kan man ju inte låsa dörren. Zlatan vem säger bara nu efter EM? Han var inte så bra i EM. Nej, så, jag vet inte. Vi kan ha tillfart till OS-laget då. Han borde ha varit med i laget, va? Han platsar ju. Ja, vad fan, jag gjorde ingen reklamfilm när jag slutade i landslaget, men vi är alla different. Jag kände att jag hade inte det som krävdes för att vara med i laget. Ja, det var ju lysande tills det inte var lysande längre. Varför är han inte med?